Finns fortfarande billig AI där ute, men det är inte säkert att det dämpar inflationstrycket som vi har trott. Det och klassekonsumenten blir det idag, bland annat. Varmt välkomna till Börslunch. Onsdag den 3 juni. Nedgången på börsen har tilltagit lite. Vi är ner 0,6. Frankfurt är ungefär 1%. Krig och elände, men en lyxig uppställning i studion. Snart kommer Clas Ohlsons vd Kristoffer Tonström att ansluta. Allra först är vi välkommen till EFNs Katrin Kelos och SEBs Fredrik Varg. Tänkte vi ska börja med att EQT handlas ner ganska kännbart idag på att den schweiziska branschkollegan riskkapitalet Partners Group stoppat en fond för uttag. Den aktien är 15% i Zürich. Rimmar lite med private credit-oron vi hade tidigare. Absolut, men jag tycker inte man ska ta det. Det ser ju dramatiskt ut, men vi får inte glömma att stora uttag kan leda till att man inte får ta ut kapital. Vi hade ju i USA alldeles nyligen med private credit och så vidare. Det här är ju tillgångar som inte är likvida, och är det till exempel en exit som inte blir av och en stor investerare behöver ta ut, då blir det stopp. Så att för mig är det här bara köplägen. Hela marknaden just nu, alltså glöm inte, 90% av bolag som har över 100 anställda i Europa är onoterade. Glöm inte det. Så stor marknad, just framtid för private equity-ägande även framöver. På torsdag tror jag det är, 11 juni, kommer ECB med räntebesked. Färsk makroinflationsstatistik var oroväckande. Nu är det kassaskåpssäkert, eller vad ska vi säga med höjning? Det är nog ganska kassaskåpssäkert med en höjning nu den 11 juni, och frågan och diskussionen nu handlar om vad ECB gör därefter. Och det är som mycket annat här som handlar om Mellanöstern och utvecklingen där. Och så har vi fått en nya tullutspel från Vita huset. Det här gäller tvångsarbete, men är det någon som bryr sig längre? Bryr sig man väl, men som sagt, du har inte fått de effekterna som man trott, och alla kommentarer om effekter har ju egentligen inte spelat någon roll. Så att det är risk på i marknaden, och det innebär att det är USA man köper just nu. Vad säger du? Det här är ett tullutspel som handlar om att USA vill hitta ett lagligt sätt att ha tullar på resten av världen, och det spelar väl viss roll. Till exempel EU ska ju rösta nu om sitt handelsavtal med USA här under den här månaden, och då kan den här typen av utspel spela viss roll. Viss roll spelar kanske kriget i Mellanöstern, också ganska liten för börs och marknad, även om den verkar ha blossat upp igen under natten, just den konflikten. Vi ska inte snöa in på geopolitiken, men det slog mig att försvarsaktier har tappat luften lite grann. Korta tankar där. Till att börja med Mellanöstern, alltså drar det här ut ytterligare några veckor, då kommer vi ju närmare och närmare ett oerhört negativt scenario på börsen. Nu är vi inte där, och det är inte det som är vår uppfattning att det ska bli så heller. Men försvarsaktier, min uppfattning är väl att de har varit väldigt stillastående här under en längre period, och försvarsaktier är väl det enda som vi kan konstatera att vi med säkerhet vet kommer ha en enorm tillväxt kommande både 3, 5 och kanske 7, 8 år också. Det är så långt vi tittar ungefär. Risken är ju flaskhalsar förstås. Nästan obegripligt stark start på programmet. Nika, ska vi gå vidare med lite nyheter? Ja, men det är lite svagare i Atrium Ljungberg som sjunker 7%. Det efter placingen igår, där finsk pensionskassa sålde hela innehavet, var tidigare fjärde största ägaren. Nobias vd får kicken. Kristoffer Ljungfelt lämnar sin roll med omedelbar verkan, det efter mindre än 2 år på posten. Och hans ersättare blir internrekryteringen Jesper Gylling Olsen. Noterar också att Hexagon-avknoppningen och Teive fortsätter stiga, uppgång på ungefär 10% idag, men däremot så ser vi också ras. Tuffare för CVA-delägda Akzo Nobel som rasar 20% efter ett bud. Nippon Paint och Sherwin-Williams inte längre är verkligt eller relevant. H&M-konkurrenten Inditex rapport får också H&M att lyfta 2%. Inditex redovisade ett rörelseresultat som var bättre än väntat. Stark var också Clas Ohlson. Många besked därifrån idag. Kapitalmarknadsdag senare väntat. Vd på ingång här i studion. Stark organisk försäljning i maj och nya finansiella mål. Men aktien faller närmare 10%. Vi får komma ihåg att det här är en av de starkaste storbolagen på börsen på senare år. Med det och med brasklappen att mera Clas Ohlson väntar i programmet.
Först lite AI, inte så lite heller. Det här är ju den heta trenden. Det känns lite som att tåget har gått, tycker jag, som har stått på perrongen och surat. Ja, så kan jag känna också. Men både ja och nej. Nej, men det har absolut inte gått. Till att börja med får vi skilja på AI och tech. Tittar du på tech-investeringar så vi kan kolla på breda fonder. Det skiljer kanske 15-20% i performance bara sista året på rena AI-fonder och där man går ut lite bredare i technology. Då. Men det vi investerar i, det vi tittar på, det är ju, var ju glömt Kina egentligen. Och China Tech har ju haft riktigt dålig utveckling jämfört med USA och de nya blå valarna tror vi kan finnas där och så våga investera till exempel i iShares har en ETF som heter iShares China Tech. Jag la upp en bild på så den största innehaven i den ETFen bara för den som inspireras. Förlåt att jag avbryter. Ja, men det är och det här är ju superintressant. Titta bara elbilar, gå tillbaka några år. Det fanns inte elbilar i Kina. Man bestämde sig för att kanske inte slut, men konkurrera med Tesla på 2 år så var de absolut dominanta i alltså Asien som helhet också. Så att China Tech tycker jag definitivt att ni ska investera i. Vi snackade räntehöjningar, ECB tidigare. AI skulle ju vara en inflationsdödare, visst var det så. Men nu börjar några tveka. Ja, en del börjar tveka. Kevin Warsh, alla väntar ju på att den nya amerikanska centralbankschefen ska visa sitt rätta ansikte, eller sitt verkliga ansikte. Man måste ju säga en sak för att bli vald till centralbankschef i Trumps USA och kanske sen kommer man agera lite annorlunda. Men han har ju tidigare lyft fram AI som någonting som enligt den ekonomiska skolboken ska trycka inflationen nedåt på grund av att man får produktivitetstillväxt. Men nu mumlas det lite från andra centralbankspersoner i USA om att det kan få motsatt effekt. Jag såg även en rapport från Danske Bank här i morse som faktiskt tror på räntehöjningar från Fed både i december och mars på grund av en inflation som är driven av ökade priser på halvledare och allt annat som du behöver i AI-tillverkningen. Så att det är en stor diskussion om AI kommer att sätta tryck neråt på inflationen eller först då sätta tryck uppåt på inflationen. Och i kombination med de andra välkända tryck från Hormuzsundet på inflationen uppåt. Det där är en intressant debatt. Men vi pratade till exempel om just Proact och högre priser på minnen igår. Ericsson, de nämnde också det här i sin rapport. Jag tror att vi har en graf också på hur det här ser ut. Men kan det här också driva priserna högre, tänker jag? Ja, precis. Ja. Och det är ju, om man tittar historiskt på det där så är det är både och. Alltså det tenderar ju, produktiviteten kan ju till och med när ny teknik kommer kan ju produktiviteten gå ner för att det tar tid att implementera AI eller förstå hur man ska implementera AI när man kan få några produktivitetsvinster. Och man vet ju att de här produktivitetsvinsterna kommer och därmed är tryck neråt på inflationen, men att tajma det där är väldigt svårt. Någon reflektion, Vargen, blir du... Nej, men den här gången AI är ju ändå, det är så enkelt att använda. Vi kan bara gå till bank eller vi kan gå till oss själva och titta på ChatGPT eller vad som helst. Att det här används idag som tar i bank. Vår verklighet är att vi använder det och det kommer mer och mer i stormsteg. Och det här är ju en dramatisk förändring på 4, 5, 6 månader och den kommer ju accelerera nu kommande halvår och år ska jag säga. Så att, men du ser ju inte det i produktivitetsstatistiken på det nej, sättet. Nej, men det tar ju ett tag innan du har det. Men jag kan bara se mitt dagliga jobb. Jag blir oerhört mycket mer produktiv, men det är bara jag i lilla bank då. Men du har även då läkemedel till exempel, där man mer än halverar liksom, tiden från ax till limpa på nya läkemedel, vilket gör då att läkemedel borde vara vinnare på börsen men är förlorare därför att du ser inte det kortsiktiga. Vi tog ut kursgrafer på Sobi och AstraZeneca som du tror är 2 bra exempel med starka portföljer. Ja, men absolut. Ja, precis. Ta Sobi som ett bra exempel. Och de går ju på en omsättning. Och nu får jag titta på graferna här. Tittar på Sobi då, så de går ju på en omsättning från 30 miljarder upp till 42 miljarder. Så de borde du köpa, Gabriel. På 2 år här och nya läkemedel. Och det är ju rare diseases, alltså ganska knapphändig forskning på mycket. Och det här är en bred forskningsportfölj. Och det nya, många bolag har inte bara egen forskning utan man köper in forskningsprojekt. Många forskningsprojekt och sen blåser man AI på det helt enkelt för att få fram de nya preparaten. Och sen Astra, de är ju förstås den stora vinnaren som ett välkänt blockbusterbolag då förstås, så där vi ser då att de ska inte bara vara nummer 1 på cancer, de ska ju utrota cancern till 2030 har de sagt. Så att jag tycker det här är bolag som man definitivt ska ha i sina portföljer.
En räntehöjning i nästa vecka känns ju kanske inte så lovande. Vi har liksom en ganska mjuk konjunktur. Blir det stagflationssnack i nästa podd? Ja, vår podd Världsekonomin, där vi pratar makro och allt sådant som berör världsekonomin, pratar vi naturligtvis om stagflationsrisken, den här stora monstret som ingen vill ha. Men slutsatsen är väl att arbetslösheten fortfarande är låg i Europa, så att inte risk för det än. Mm. Nytt avsnitt av Världsekonomin ute i morgon bitti. Världsekonomin, vår podd förstås, med Katrin Kelos och Claes Måhlén. Och vad kan då passa bättre än att gå från Claes Måhlén till Claes Olsson, detaljhandelsjätten får vi säga, som rapporterat och kommit med många besked nu på morgonen. I morse hade vi Martin Blomgren i studion för att sammanfatta intrycken, och det resonemanget lät så här. 3,5% direktavkastning låter inte så mycket, men de här 14 kronorna jämfört med vad aktien stod i när Tonström tillträdde för 5 år sedan ungefär, då stod den i 80 kronor ungefär. Då är det liksom 18% direktavkastning om man hade suttit kvar under hans resa. Och de har en jättestor kassa om man rensar för IFRS, och som jag får det till utdelningen ungefär bara hälften av den, så att de kommer fortfarande ha en stark balansräkning. Extrautdelningen ifrån Claes Olsson. Men man drunknar nästan i intryck och besked. Det var rapport. Det är inte stämma. Det är kapitalmarknadsdag. Extrautdelning. Tur att Kristoffer Tonström är på plats. Bolagets vd. Välkommen. Tack så mycket. Hur känns det? Nej, men det känns bra. Som sagt, intensiv dag. Mycket nyheter. Men vi släppte rapporten. En stark avslutning på ett starkt år. Så att, det känns bra. Jag tar ju fasta ganska mycket på kapitalmarknadsdagen som börjar nu klockan 1. Ni höjer marginalmålet från någonstans 7-9% till runt 12% ska vi säga. Ja. Jag tycker att det här är lite konservativt eftersom att ni redovisade en marginal på 12,2% förra året. Nej, men det man kan se är ju att vi går ut med 3 finansiella mål. Så det är organisk tillväxt på 5% per år, omkring 12% rörelsemarginal, och sen också ett avkastningsmål på 30% sysselsatt kapital. Och de här ska ju ses tillsammans, och det är också 3-årsmål. Vi ska göra det här varje år. Och som du säger så vi levererade ju 12% i år, och nu ska vi fortsätta från den höga nivån att fortsätta växa. Ja, men för det är ju, om man tittar på alla 3 målen då, så känns det ju som att alla de 3 målen är under det ni presterar på redan idag. Så återigen, känns konservativt. Ja, men vi ska ju fortsätta växa. Och vi ska också komma ihåg, om man tittar på marginalen idag, så har vi ju dubblat vår rörelsemarginal i stort sett de senaste 4 åren. Så att vi är ju på en väldigt hög nivå, och nu ska vi fortsätta växa från den höga nivån. Och det är väl också, det är en reflektion av den strukturerade affärsmodell vi har, det värde vi skapat. Och fokuset för oss är ju långsiktigt värdeskapande, och vi tror att det här ger oss bra ramverk för att disciplinerat fortsätta växa. Inte tillväxt till varje pris, utan värdeskapande tillväxt. Ni har nu blir det mycket mål här, men du har ett ROAS-mål eller ett avkastningsmål på sysselsatt kapital. Det är nytt, va? Och varför inför ni det? Och liksom, kan du resonera kort om det? Ja, men det handlar väl just om att vi vill växa värdeskapande och se till att vi har väldigt hög disciplin i tillväxten och skapa kapitaleffektivitet. Vi har en affärsmodell där vi förnyar ungefär 30% av sortimentet varje år, lanserar 5 000 nya produkter, växer basen. Så att ha också kapitaldisciplin är enormt viktigt för att det verkligen ska bli värdeskapande. Och det reflekterar lite unikiteten, skulle jag säga, i modellen, i att vi har ett stort växande sortiment samtidigt som vi vill göra det på ett effektivt sätt. Claes Olsson, konsumentbolag. Vi pratar ju jättemycket om konsumentens återkomst. Fredrik, där du befinner dig, hur upplever du att konsumenten mår, och hur resonerar du? Nej, men konsumenten mår ju bättre och bättre. Det ser vi ju i hela samhället idag. Och sen får man, när vi kommer in på bolagsnivå, så får man ju skilja på Claes Olsson och bolag som Dometic eller Husqvarna och så vidare. Och det ser vi ju, vi pratade lite grann innan här också, att man ser ju när man går in på Claes Olssons butiker, för att om man lyfter ut det här ur investerarperspektivet, utan det man kan ta på själv då, så ser jag i alla fall att det är mer folk inne i butiker, och jag tycker också att man har ett bättre och bredare sortiment. Jag kanske har fel, men det är min känsla i alla fall, där man har gått ifrån bra värde för pengarna till att man har en helt annan produktmix idag. Det vet jag inte om det stämmer, men det är min känsla. Men Kristoffer, hur mycket skulle du säga att liksom snittkvittot ökar, och hur mycket är det att ni får in nya kunder?
Ja, men det är väl en kombination. Framförallt är det att vi har fått många fler kunder. Vår kundklubb har gått från drygt 3 till nu över 6 miljoner medlemmar de här senaste 4 åren. Och vi ser att vi har fler kunder, handlar oftare, handlar också lite mer, så snittkvittot går lite upp. Men det är framförallt, skulle jag säga, frekvensen på köp och att folk kommer tillbaka oftare som är den stora drivaren faktiskt. Vad säger du om Fredriks spaning? Nej, men jag tycker väl överlag, om man tittar de här senaste åren, vi har ju vuxit nu organisk försäljning i 3-4 år i rad och det har ju varit en rätt tuff marknad ur ett konsumentsentimentsperspektiv. Men om man tittar på våra kunder så är man beredd att handla, men vi har ju ställt om också väldigt mycket till att verkligen driva behovsdrivna produkter du på riktigt behöver och inte bara nice to have. Så det har man ju fortsatt köpa hos oss i alla fall under de senaste åren. Känns som att Clas Ohlson har varit en dålig konjunkturindikator och det här säger jag med kärlek för att ni har lyckats även i tuffa tider. Så kan jag fråga dig om hur konsumenten mår. Liksom, märker du av konsumentsentimentet eller lyckas ni i alla väder? Nej, men om man tittar på siffrorna så har vi ju lyckats i tuffa tider och sen är det klart att vi håller ju alltid koll på sentimentet och det är ju fortsatt väldigt volatilt. Alltså kunderna är ju inte riktigt kanske tillbaka. Man är lite ärrad av det som har varit under de här senaste åren, men samtidigt som sagt, i det stora hela är vi relativt små också så att vi kanske inte är den bästa indikatorn, men för vår del så har ju kunderna verkligen fortsatt komma. Men för jag tänker samtidigt att jag märker ju baserat på hur jag är som konsument, vi har ändå ett krig i Mellanöstern, vi har de här tuffa åren så att man ändå tänker till även när det är saker som man kanske behöver. Och du skriver ju en del om krigsoron i vd-ordet också för rapporten. Så jag funderar ändå på om du ser att det har någon påverkan för er. Man kan väl om man delar i 2 delar. Dels när det gäller konsumenten så ser vi fortsatt nu, vi släppte majsiffror idag också där vi fortsätter växa 9% organiskt. Så på försäljningssidan så fortsätter vi växa och kunderna kommer. Sen är det klart att när det gäller siffror som påverkar framåt så är det ju liksom transportkostnader kan eventuellt börja gå upp givet oljepris, inpriser, inköpspriser och så vidare påverkar sig också av den högre oljepriset. Så det finns ju såklart en del orosmoln. Nu är vi, skulle jag säga, dock bättre rustade idag att hantera det jämfört med för några år sedan. Så att vi har väl sett det är väl mer på inputsidan där vi flaggar för att det kan komma en del utmaningar, men på konsumentsentimentet har vi inte sett någon påverkan. En liten avstickare om du ursäktar Fredrik. Apropå liksom stigande inköpspriser, undrar om det här kan tratta ner någon slags råvaruoro. Har du någon råvaruspaning till oss? Massor. Nej, men alltså råvaruspaning, det är ju väldigt brett nu säger så. Men Jag tänker prisökningar, jag tänker på tiden i slutet. Ja, du tänker på olika. Ja, nej, men det är absolut. Det ser vi ju. Det är bara att titta, vi pratar om Kina förut och titta på Asien, hur mycket varje person i Kina eller var man nu är någonstans förbrukar i form av koppar. Och vi ser ju all utveckling leder till att kopparförbrukningen växer inte lite utan den växer dramatiskt. Så att jag tror att råvarupriserna kommer fortsätta att stiga som generellt. Koppar i all synnerhet. Så där har du ju, tror du på den spaningen att vi kommer fortsätta utvecklas, ekonomin kommer växa, Asien kommer boosta, Clas Ohlson kommer gå fantastiskt bra, men då kommer kopparpriserna gå bra. Så kan du hitta antingen ETF då, eller Boliden är ett bra exempel. Skillnad på Boliden, det ser vi, de har haft stora problem med sina gruvor också. Så det är väldigt, väldigt volatil investering, men långsiktigt nu och framåt så tror jag att Boliden är bra. Tillbaka till Clas Ohlson och tillbaka till Norden. Kan du prata lite om hur ni ska växa? Clas Ohlson känns ju väldigt nordiskt förankrade och vill inte göra om misstaget i Storbritannien, om man får formulera det så, för 15 år sedan. Går det att fortsätta växa i Norden bara? Nej, men verkligen. Vi har ju en ganska stark, skalbar nordisk affärsmodell. Vi är ju primärt Sverige, Norge, Finland när det gäller vårt eget butikssätt och Clas Ohlson varumärket. Och när vi tittar framåt så är ju tillväxten kommer drivas väldigt mycket av fortsatt stark like for like, alltså jämförbar tillväxt. Den är enormt viktig för oss. Nummer 2, vi kommer också fortsätta butiksexpansion på ett kvalitativt sätt med ungefär 10 butiker om året. Och vi fortsätter också utöka vår e-handel. Vi ser att e-handelspenetrationen för oss växer hela tiden. Så att det är väl 3 faktorer där framförallt genom sortimentsexpansion att vi kommer fortsätta att växa. Och sen förutom det så har vi gjort 3 förvärv senaste åren av mer nischade e-handelsbolag och där har vi också gått in i lite nya marknader som Danmark, på väg in i Polen, Nederländerna, så att vi har också lite fler plattformar att stå på och det skapar en resiliens skulle jag säga framåt, att vi har lite fler ben att stå på. Men fråga där, hur stor andel är digital nu om man säger så och hur mycket växer det kontra butik? Ja, men tittar man senaste året så är omsättningen online 21% av helheten. Senaste kvartalet
kvartalet 24%. Och vi har väl sett ungefär de senaste åren att e-handelstillväxten lite slarvigt har väl varit dubbelt så hög som helheten ungefär. Så att e-handeln driver helt klart den totala omsättningen för oss. Men sen är ju styrkan för oss kombinationen. Alltså butikerna stärker e-handeln, e-handeln stärker butik. Helheten blir väldigt, väldigt bra för både kund och också för vår tillväxt och lönsamhetsutveckling. Ska man kalla Rusta en konkurrent? De är på väg och sjösätter en Tysklands expansion. Fredrik, vad tänker du om det? Nej, jag har ingen jättesyn på Rusta, men det är tufft att lyckas i Tyskland. Tror man på det så är ju Rusta förstås en bra köpkandidat. Annars tycker jag Clas Ohlson är intressant som sagt. Så att man får välja lite grann här utan att för den delen behöva välja så. Men man får försöka ha en egen take. Men Clas Ohlson är lite, jag tror Clas Ohlson är mer kända i Sverige rent generellt sett. Jag tror också Clas Ohlson är ett bolag som kommer åka in i många portföljer när small cap, mid cap index verkligen börjar dra igen. Vilket jag tror kommer ske under sommaren någon gång. Är Clas Ohlson lågpris? Har vi bråkat mycket om, jag och Nike. Ja, nej, men alltså vi fokuserar verkligen på värde för pengarna. Det ska vara rätt pris med rätt kvalitet. Så att vi ser oss inte som ett utpräglat lågprisbolag, men vi ska hela tiden vara väldigt, väldigt prisvärda. Det är fokus. Men vi ser ju att vi har ju en bredd. Vi säljer idag robotgräsklippare för 40 000 kronor och vi säljer enkla vardagsprodukter för 15 kronor. Och det är väl lite styrkan i affärsmodellen att vi faktiskt har förtroende till varumärket att göra både och. Så att nej, vi är inte en renodlad lågprisaktör utan ett bolag som fokuserar på värde för pengarna. Får jag säga att jag hade rätt? Ja, du har ju alltid det. Aktien är inte lågpris den heller. Aktien har gått urstarkt, ner 10% idag. 10% lite billigare idag får man aldrig säga. Jag tror ner 16 för förra rapporten, upp 8 förra, nu ner 10. Har du någon reflektion kring att det blåser på toppen? Nej, men alltså mitt absolut och organisationens stora fokus är att vi ska driva värde långsiktigt. Vi har varit på börsen sedan 99, vi har funnits i 108 år, vi bygger för att finnas i väldigt många år till och det handlar om att driva riktigt bra värdeskapande. Och det är väl också det man ser i de finansiella målen, att det handlar om att driva långsiktigt värdeskapande för aktieägarna. Och det tycker jag att vi gör vad vi kan för att fortsätta göra. Säger Kristoffer Tonström förstås, Clas Ohlsons vd. Fredrik Varg, har du varit i Insjön någon gång? Nej. Rekommenderar jag Clas Ohlson där med ett museum. Man får lära sig allt om historiken. Det här är ju svensk detaljhandels verkliga vagga. Det vackra Siljan. Ja, det finns ett väveri också. Ja. Kan jag tipsa om. Heja Dalarna, heja EFN Börslunch. Tack alla ni som tittat. Vi ses igen imorgon. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.